Stark, du har lite annorlunda muskler. Som Lilian Eklund sa. Så. Dörren är din. Är nyckeln din? Den är min. Kom igen nu, Peter. Jag säger lycka till, kom igen nu! Jo. Vi kan ta av den där kvättegrejen. Det är lugnt, han vet precis som ska göra. Det är alldeles goda råd här. Ja, Peter. Gör så här. Ja, Peter. Det ser jättebra ut, Peter. Bra jobbat. Jätteduktig! Bra jobbat! Det finns tid, det finns tid. Ja, det är tid! Kom igen! Fortsätt! Du hinner, du hinner! Det rinner ganska fort. Ja, ja, det får det. Peter, kom ut! Kom ut, Peter! Fort, fort, fort. Skynda, skynda, skynda! Skynda, skynda, skynda! Kom igen, kom igen, kom igen! Det är bra. Kom igen, bra. Bra, det är synd. Det var grymt med det. Men teknikstegen var ju allt utom rätt, så att, det var jag grymt missnöjd med. Jag glömde bort fingertekniken. Jag skulle ju ha dratt mig i fingrarna sista biten istället för att ge upp. Kitty kanske fixar på så mycket. Ja, kom igen, kom igen. Vi kör på och kämpar på.